Batteriladdningsföretaget Cetec rusar 13 efter att ha vänt till vinst i kvartalet. Rörelseresultatet på 6 miljoner var en ökning mot fjolårets förlust på 13 miljoner kronor. Även rörelsemarginalen vände upp från minus 6 till plus 3 Välkommen, Cetecs vd Henrik Fagrenius. Ni vänder alltså till vinst. Kan du ta, igen oss, ta oss igenom kvartalet? Absolut. Vi såg för första gången nu på ett och ett och halvt år att vi växte organiskt i kvartalet. vilket är oerhört positivt. Vi har ju tidigare också dragit ner våra kostnader rejält. Så att nu har vi en kostym som passar oss och vi ser fram emot det här. Vi såg också en väldigt bra försäljning inom vårt segment lågvolt som är 12-voltsladdare till personbilar, och motcyklar och annat. Där växte vi med hela 21 jämfört med jämförelsekvartalet. Så att ökad bruttomarginal, ökad justerad ebitda och en minskad skuldsättningsgrad. Den organiska försäljningen ökade med 6 Berätta lite mer, Vad ligger bakom detta? Vi, det ligger hårt arbete skulle jag säga. Vi har jobbat mycket med att förstärka försäljningsorganisationen. Vi jobbar mer effektivt, vi försöker komma närmare våra kunder. Vi har ökat antalet säljare också i vissa strategiska marknader och kommer att fortsätta göra det framåt. Mm. Men ni har ju tidigare haft en lite svagare lönsamhet. Nu har ni som mål att uppnå en justerad ebitda-marginal på 20 på medellång sikt. Eh, vad innebär det och hur, hur ska ni nå dit? Mm. Jag tillträdde för ungefär ett år sedan och då tog vi fram en trestegsstrategi för att nå dit. Och första fasen var att dra ner kostnaderna, se över organisationen, göra vissa förändringar. Den fasen meddelar vi i samband med q rapporten att vi lämnar och går nu över till fas 2. Där är fokus organisk tillväxt. Och vi har nu en bra kostnadsstruktur och får vi då upp omsättningen och med de bra, goda bruttomarginalerna vi har så kommer vi se att det kommer ramla ner väldigt mycket på sista raden också. Mm. Så att vi stärker försäljningsorganisationen, vi håller i kostnaderna och eh, vi ser till att ta marknadsandelar. Mm. Och vad är medellång sikt? Medellång sikt har vi sagt tre till fyra år. Mm. Hur ser efterfrågan ut då bland olika segment? Som jag var inne på... Vi har ju två divisioner i företaget. En som är konsumentdivisionen. Den ökade med 26 i kvartalet jämfört med jämförelsekvartalet. Det är det fjärde kvartalet i rad som vi ökar. Så att där ser det väldigt bra ut. Sen har vi Professional, som består av lågvoltsladdare till stora biltillverkare, Porsche och även elbilsladdare. Och det är väl framförallt på elbilsladdarna som vi har sett en ganska så svag eh, efterfrågan de senaste kvartalen. Där ser vi nu lite positiva signaler, men det är från låga nivåer. Vi, ser, vi har en stor kund i Nordamerika där vi ser något förbättrad försäljning i kvartalet. Jämfört, inte med, jämfört med kvartalet men med q i år. Mm. Så att vi ser positiva tendenser. Mm. Vi har även börjat leverera vår nya modell CC3 till kunder i England under juli månad som har fått ett väldigt positivt mottagande. Så att vi hoppas att det ska fortsätta. Mm. Och vad är det som driver den utvecklingen? Då? Ja, Det är ju... Räntan påverkar. Det är bygg, den allmänna byggkonjunkturen. I och med att vi är inriktade på destinationsladdning alltså installationer i ett parkeringshus, arbetsplatser, stora offentliga installationer så skulle jag säga att det är mer byggkonjunkturen än kanske just elbilsförsäljning eh, som, som kortsiktigt påverkar. Mm. Och hur, hur ser det ut på olika marknader? Eh, det, vi har varit historiskt sett väldigt fokuserade på Norden, Sverige, när det gäller elbilsladdare. Eh, där introducerar vi nu en laddare som funkar för, för eh, England också. som en stor marknad. Vi kommer senare också att rulla ut i Tyskland. vilket är också en stor marknad. Så att, eh, det ser ganska lika ut, skulle jag säga, i olika i olika länderna. Mm. Och USA där har det varit lite oroligt nu kring... Ja, recessionsoro, sen så händer det mycket presidentval. Eh, är det någonting som påverkar er? Det är väl svårt att säga, det är väldigt svårt att säga om utvecklingen i USA. Vad vi har sett är ju att elektrifieringen i USA har inte gått så snabbt som, som biltillverkarna kanske trodde för, för några år sedan. Eh, men vi ser ju i Europa att även om hel-elbilar inte går upp för tillfället så är laddhybrider något som ökar. Och vår, i och med att vi är i destinationsladdning så är vår laddin, laddinfrastruktur är oerhört viktigt även för hybridbilar, laddhybrider. Mm. Om du ska sammanfatta, vad, vad är de viktigaste faktorerna för er det nästkommande året? Vad kommer nu ja. hålla på? Alltså det är mycket som, som vi har i våra egna händer. Vi ska fortsätta att arbeta, dra ner kostnaderna, arbet, fortsätta arbeta med det fokuserade säljarbetet, stärka säljorganisationen, eh, fortsätta utvecklingen av nya produkter, lansera nya produkter. Eh, och sen är vi naturligtvis beroende av det allmänna marknadsläget och konjunkturen. Mm. Vad blir det för nya produkter? Vi har sjösatt nu den nya elbilsladdan CC3 så att den kommer vi rulla ut i fler länder under året och under nästa år. Och när det gäller lågvoltssidan som är ett väldigt viktigt segment för oss så har vi nu introducerat en laddare som heter CS1 vilken är vår premiumladda i Australien. Den har vi redan tidigare lanserat i Europa. Så att det är mer en geografisk utvidgning. Mm. Spännande. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket.